I can't believe some people are allowed on public roads. Schysst parkering om jag skulle ha in någonting i skuffen. Jävla muppjävel. Alltså, bra jobbat. Vilken jävla idiot. Nej. Men hans sjukdom kommer ju antingen så kommer han ju vara så dåligt han inte kan åka. Och då är han ju säkert, då är det säkert inte avgörande från dag till dag liksom. Nej. Så då vet man säkert det. Och då är det väl. Jag menar, skulle det vara så att han ligger på någon sjukhus någonstans så kanske det inte gör någonting att vi åker ändå. Jag vet inte, det beror på hur det ser ut. Men jag tror att för min egen del så tror jag att jag kan boka av i alla fall och boka av för mig och honom. Ursäkta. Det är en grej där. Skojar inte. Det blir där det var. Det har han är väl synas här, hoppas jag. Ska vi gissa på stulen? Ja. 3 som var lagliga, helt otroligt. Stannar vi helt jag också. Volvon bakom, vänta! Om han inte sticker, vilket han gör. En stopplikt där med. Idiot. Jaha. Okej. Ja. Smarta ungar går precis bakom bilen. We have a little bit of a blizzard. I wasn't dressed for it, didn't pack for it. And also I was like on the fucking tail end of Ja, jag vet inte. so I was like... Så åk åt sidan då, ditt jävla stolpskott. And I was like, fuck it. And so I went from being like, I'm gonna have like no dairy, no carbohydrates, no alcohol, no nothing, to being like, yeah, fuck yeah, let's go for a tall boy and a shot of Old Crow for $6, and New York dive bars are great, and let's have a big giant pile of pasta, and then Du kan ju för fan inte bara åka runt med varningsblinkers på. Walked outside. Men åk nu, du hinner ju om. A couple that I can think of, but I can't actually talk about them on the air. Like professional goof ups. Yeah, that's a different story. Idiotjävel. Han gav med fingret. Ja. Hallå? There was like very early more Christmas. Oh, yeah, there was there was a Christmas one. Wow.
Guantanamo Bay was 2. You saw the Zika. Very heralded Kumar Christmas. Wow. Was the I never saw the third one. And I think the third one was in 3D. God. That's insane. No, I have no idea. No, it's a fucking weird restaurant, man. But like, would that have been like